fördel fortfarande står upp. Det ska ju bli Europa League-match där för AIKs del mot Napoli. Jag tror det är den 22 november. Ibrahimovic kan göra fyra mål. Ja, det är inte helt otänkbart, för nu är Johart ute och det blir en, det blir mål! Det blir mål! Det är det värsta jag har sett! Det är inte klokt! Han cyklar in den där från 25 meter! Det är inte klokt, Jens! Det ska inte gå! Det ska inte gå! Det är 4-2 för Sverige och Zlatan gör alla målen och han gör cirkuskonster som är överjordiska. Ja, det värsta är att det du säger, det är inga överord alls. Det är bara sanningen. Han hade ett läge här tidigare när han sköt från långt håll, när han möjligtvis hade kunnat gått en gång till. Men vad hade vi då inte kunnat säga om den här situationen? Ja, men ta fast bollen och testa och skjutit nästa läge. Zlatan testar det som är det absolut svåraste i det här läget. Läser Johart nick och möjligheten att kunna innan Hart hinner dit, innan en mål. Någon av mittbackarna hinner ner, då är det bara en bicykleta som tar den här bollen på snabbaste väg mot mål. Och att sen få den på mål, ja, men det är fullständigt sjukt, det är galet! Ja, det är inte ofta man blir mållös som kommentator, men det blir man nu. Ja.